Kära vänner. Ja, vad ska man säga? Det är tider. Det kan man ju säga faktiskt. Och alla som skrattade förut och tyckte liksom, vadå, ska det bli bättre, värre nästa vecka än vad det, ja, så vidare så här. Ja, man vet ju inte. Nu är silver verkligen guld värt. För att vara lite svensk och travestera det här då. Ja, det är ju speciellt alltså, det får man säga. Det är riktigt speciellt. Kanske det mest speciella mänskligheten har upplevt någon gång. Kan det vara så jävligt? Ja, det kan det. Det är det. Och vi skriver den 2 november. Nej, vi har inte det. Vi har inte passerat. Det är inte dagen innan det amerikanska valet än. Man kan tro det faktiskt med avseende på turbulensen. Så vi får nog skriva den 2 september kanske. Snarare. Ja, det går fort nu. Det går fort alltså. 2022 är det också i alla fall, fortfarande. Mm. Oj, det händer saker. Vojne. Och nu är det fredag. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, man kan ju ha synpunkter på massa saker i tillvaron, ja. Och ja, vad ska man säga egentligen? Det är ju väldigt märkligt det här med val och ja, energipriser verkar ju vara lite på tapeten just nu, va? Mm. Det gick ju inte så bra det där med diesel. Nej. Men det gjorde ju inte det. Ja, det var ingen smärtgräns där som nåddes. Det var tydligt det. Nej, det blir för... Ja, men med elen kommer de inte undan. Alltså det får bli där då helt enkelt. Ja, och nu trummar de på medierna. Allt vad det går. Ja, den djupa staten har inget val nu alltså. Mm, de kan bara göra det de alltid har gjort. De har ingen handlingsfrihet, de är helt beskurna. Mm, det där är mycket märkligt att det kan bli så här. Det handlar om folkbildning alltså. Det är stingoperationsbaserad folkbildningsverksamhet som pågår globalt. Det är koordinerat globalt för de som inte har förstått det. Det är bara att titta på nyheterna. De har samma temaläggning hela tiden. Alltså det är samma dramaturgi. Vi återkommer till det naturligtvis. Mm. Det här får man nog anse vara tämligen speciellt. Och man kan säga att språkvården fyller sin roll i det här på ett riktigt obehagligt sätt. Den svenska befolkningen tänker tämligen kort. Ja, tämligen rakt och alldeles särdeles enkelt. Erik Villander, vilken klippa för den svenska folksjälen helt enkelt. Ja, man kan säga att Erik Villander, han utgör faktiskt inkarnationen, eller utgjorde inkarnationen av ett svenskt själsligt fattigdomsbevis faktiskt. Ja. Vi ska börja lite med valet här. Vi ska ta det lite enkelt först, för det här kommer vi tillbaka till, för det här är viktigt. Alltså det här med osignerade valsedlar, alltså det är ju någonting som är så hål i huvudet så det liknar ingenting alltså. Och på något vis verkar det vara lite särskilt här i Sverige. Jag vet faktiskt inte hur det är i Norge, Danmark och Finland i den meningen, men det är väl inte alldeles omöjligt att de här små kungadömena har en likartad, så att säga, mental disposition i den meningen. Det är faktiskt inte helt otänkbart alltså. Och sen har vi ju det där konstiga där man kunde ta med en kompis om man inte hade någon legitimation och såna här grejer också. Det är bara sån här hyss i absurdum också, eller in absurdum. Det där är lite speciellt måste jag säga att jag tycker alltså. För det skulle ju aldrig gå hem annars alltså i något annat land. Men vi är ju alltså en humanitär stormakt va, så vi håller ju inte på med sånt. Alltså, svensken är ju hedlig alltså.
Så jag skulle aldrig sko sig om den fick chansen själv, alltså så är det ju. Nej, så är det faktiskt. Mm. Det är något med det här alltså. Det är något väldigt, väldigt speciellt. Och nu börjar det figurera en massa uppgifter här och var om, ja, Turkiet har ju en massa synpunkter. Lika, eller liknande synpunkter som man faktiskt har i Iran numera gällande Sverige och terrorism alltså. Det verkar ju jättekonstigt. Ja. Och det lär ska bo då massa människor i norra Turkiet med dubbla medborgarskap och som ingen har satt en fot i Sverige ens. Alltså alla röstar på ett parti då. Alltså reklam för det här partiet, det började med i april då alltså. Och det finns tydligen ja, i storleksordningen upp till 250 000 enligt de här ryktena då, enligt de här uppgifterna. Nu vet vi inte om de är sanna. Det vet väl bara egentligen skattemyndigheten. Eller noga räknat då valmyndigheten som finns hos skattemyndigheten. Det där med skattemyndigheter är speciellt. Alltså hur var det med den amerikanska skattemyndigheten IRS där? Och hon Louise Lerner, använder de den skattemyndigheten som någon form av politiskt verktyg? Ja, det gjorde de, ja, just det, precis, ja. Men underlivsporslinet, han tog in Louise Lerners högerhand där som skulle vara chef för de här 87 000 agenterna som den amerikanska skattemyndigheten skulle beväpna och utbilda i närstrid med vapen och såna här grejer. Mm. Det där verkar helt seriöst. Det känns lite grann som att de, ja, vad ska man säga, de är lite extravaganta, de här uppgifterna, de här informationerna. Det känns lite grann som att det väcker aversion hela tiden. Kan det vara tanken rent utav alltså? Man tvingar liksom den djupa staten att göra de här sakerna, för de kan inte gärna säga så här: okej, vi hade fel, vi har ljugit, vi har lurats, vi har gjort det här för egen vinnings skull, nu kör vi vidare, vi fortsätter. Det går inte. Det finns inte där helt enkelt. Nej, det gör ju inte det. Det gör ju inte det helt enkelt. Och ja, det här Skellefteå Kraft är också en fantastisk grej alltså. De satte alltså ett pris där på, ja, några ören där och komma några tiondelar av ören då, så där så fick man, och sen så tog de tillbaka det där bara, för det var, då skriver man då att det är uppenbart felaktiga priser, och det är ju liksom en rätt så originell formulering då när det gäller då att ha ett giltigt skäl för hävande av avtal. Felaktiga för vem alltså? Uppenbart felaktiga. Det var väl inte för kunden det var felaktigt, så åtminstone 50% av parterna som tyckte att det var ju ganska bra och faktiskt en anledning till att man träffade det där avtalet. Mm. Det var konstigt. Men de kanske inte varje gång de tycker att de kan tjäna lite mer kan de ju säga upp avtalet direkt och börja höja. Då, eller hur hade de tänkt där egentligen? Mm. Det verkar vara konstigt det här, det är något i görningen alltså, något större. Som inte är så sinistert som det alltid har varit tidigare. Det är något annat. Det finns en glädje. Det finns en glädje i det här. Och jag är tacksam för att få uppleva den mer. Och dessutom så ska ni ha det största av tack för allt ni gör. Verkligen alltså. Och ni ska ha ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha ett jättetack för att ni följer telegramtjänsterna. Och som vi har sagt tidigare, de underpoddarna är otroligt viktiga och det finns en underpodd för alla så att säga, alla smakriktningar och ja, de kan ju innehålla lite så att säga yvighet för all del alltså rent ut sagt, men ändå så är det finns några saker som är så att säga konsistenta i det här, och där har vi till exempel skuldmättnaden, vi har till exempel det här med att det måste vara en upplyst och medveten befolkning som vet vad de fattar beslut om, vad de röstar om. Mm. Som förstår att man kan inte ha en valprocess där man har osignerade valsedlar. Man har alltså ingen spårningsmöjlighet av vem som har röstat på vad i det här. Whatsoever. Det är väl lite konstigt, är det inte det? Det är väl lite konstigt, ja. Mm. Speciellt det där. Alltså. Och sen har vi ju då det här med röstlängden alltså. Men som sagt, det är ju en
skattemyndighetens angelägenhet alltså. Mm. Det är speciellt alltså. Det är speciellt. Ja. Förr låg ju på kyrkan. Ja, och dårhus hade vi också. Med egen kyrka. Dessutom så skötte folk på. Hamnar man i de rullorna då var det ganska så säkert att man inte kom därifrån i alla fall. Det kunde man ju säga. Mm. Jag vet inte. Ja, det är lite så. Man får skratta åt det. Man måste ha lite galghumor i det här läget. Annars blir man galen alltså. Ja, det får man nog säga helt enkelt. Och jag tror att väldigt många tycker det här är liksom lite småkomiskt också. Alltså, för det är lite småkomiskt alltså. Och man kan faktiskt se det på det sättet. För det är helt omöjligt att det kan fortsätta på det här viset. Och det vill naturligtvis inte politikerna kännas vid i någon stor eller överdrivet stor utsträckning alltså. Och jag vet inte, han Korv-Johan där, han verkar ju i alla fall sitta lite halvrassligt till också. Jag vet inte vad han har gjort egentligen, men det verkar vara liksom som han får spela en riktig jönsig roll helt enkelt. Det har han nog inte valt själv alltså, att bli gjort åtlöje i medierna. Nej, det tror inte jag faktiskt. Det där och det här med San Marino, alltså det är ett jävla ställe. Ja, Lars Vilks land förklarade krig mot San Marino och Sverige, där två neutrala stater från Wienkongressen 1814-1815 alltså. Jag tror att det spelar en roll i det här alltså. Jag tror att det finns mycket som kommer verka förvånande och väldigt glädjande för många i vad som nu kommer framgent. Och vi har ju liksom så pratat om det här väldigt mycket och vi har ju lagt oss vind och i att så att säga proklamera en ståndpunkt där vi säger då att det är viktigt med den här problemformuleringen, och problemet på hela taget i det här, det är det ekonomiska systemet, eller noga räknat det valutafinansiella, alltså det monetära systemet i den meningen. Och det är skuldmättat. Nu har man ju dristat sig till att säga att det finns stagflation, och det är ju i alla fall att erkänna då att det är någon form av tillgångsprisinflation och det är någon form av deflationsbaserad stagnation i realekonomin. Det är ju så. Och ja, det är mycket, mycket speciellt, och det här har inte med elpriser att göra. Det har ju med annat att göra, för det var ju inte så att det flödade in en massa pengar, och det var ju prishöjningar då alltså. Men det beror på gasen. Och för att lösa det här problemet har Magdalena bestämt sig för att göra ett mycket drastiskt, eller en drastisk åtgärd och en extraordinär åtgärd, påstår hon då. Och man vill då frikoppla elpriserna från gaspriserna på Europas elmarknad. Det skulle betyda minst en halvering av elpriserna i södra Sverige. Och vi undrar blygt då naturligtvis om den, ja, de tyska elpriserna på något vis faller på grund av det i så fall då. Är det inte den här 70% regeln så att säga som ska vara tillgänglig för export? Är inte det en mer, ja, så att säga, betungande del i saken då? Är inte det riktigt så? Nej, det tycks inte vara så. Eller också är det så här att det här är så in i helvete jävla urbota korkat och upplagt så här pedagogiskt för att människor faktiskt ska tänka efter. Jag undrar vilka det kan vara. Jag undrar verkligen vilka det kan vara. Vad tror ni? Alltså, ja, jag vet att ni tycker jag tjatar om det här och är sarkastisk. Alltså, men hur ska vi göra då? Jag tror inte det liksom går på så mycket annat. Många andra sätt i alla fall. Eller mycket annat vis. Nej, det tror inte jag. Jag tror man måste ta det på det här viset. Och jag tror det sker just därför också. För att människor ska helt plötsligt börja reflektera. Människor ska få en egen bild. Människor ska få en upplevelse, en känsla för vad det här är för någonting. Jag tror att det är så faktiskt. Det vore väldigt märkligt om det inte var så faktiskt. Ja, faktiskt. Ens. Ja. Och ja, det där är som sagt, jag tror att de i de här gassammanhangen faktiskt skapar då kinetisk energi, alltså rörelseenergi med hjälp av den här gasen. Och så sen i sin tur genererar el. Jag tror att det är lite grann så i Europa.
Så att vi kopplar loss oss från gaspriserna är inte säkert att det som spelar så där jättestor roll då. Just ur det perspektivet, beroende på att vi har den här lilla klausulen med att vi måste exportera, hålla till. Och vad beror det här på då egentligen? Ha? Globalisterna? Jaha, globala företagsintressen. Alltså jaha, ja, så kan det vara naturligtvis. Ja, det är väl inte uteslutet att de är inblandade i det här, eller? Alltså EU som det här gamla CIA-projektet, det överstatliga prylen där för att skydda globalistverksamheten. Ja. Ja, men så är det nog faktiskt, det tror jag också. Det har jag framfört i en och annan omfattning och i tid och otid snart, skulle jag på att säga. Men det blir ju aldrig otid för att få anföra det numera, utan det är tid helt enkelt för det. Ja, så är det ju. Och är det själv då, Aner, han tycker så här, är det självklart att elpriser är ihopkopplade med gaspriser? Borde de inte alltid varit fristående från varandra? Är det nyaste greppet direkt från Fribergs sänghalm? Och jag vet inte vad vi ska säga egentligen, hur det går till sina sänghalmen. Men det verkar i alla fall liksom energifattigt numera alltså. Sådär. Och det här med valen alltså. Att ställa upp i det här valet. Det säger ju någonstans att man antingen är rätt så tappad i huvudet alltså. Mm. Eller också är man korrumperad. För man vet ju att det här pågår. Man vet att det finns inga verifierade signaturer på valsedlarna i Sverige. Och det har inte funnits på någon gång, tror jag. Nej, konstigt. Men i alla andra länder finns det. I alla fall i väldigt, väldigt många länder. Det är ju konstigt. Mm. Ja, nu ska vi inte säga så att det är väldigt många andra länder som gör det heller i, därför att den djupa staten är ju tämligen utbredd. Och man kan väl säga så här att telekominfrastrukturen finns i 184 av vad det nu är, 210-215 länder som finns. Mm. Det är ju lite så, va? Det är ju lite så. Mm. Det är ju lite speciellt kanske. Jag vet inte. Och om man ska liksom... Ja, och den djupa staten har ingen handlingsfrihet att ställa till en massa hemskheter, för då hade de redan gjort det. De har liksom ingenting, de sitter jättekort med handlingsfriheten nu. Det här kan inte gå på något annat sätt än vad det kommer att gå till. Så. Och ja, skräckprognosen då i Aftonbladet här nyss, det är att 61 000 dyrare elräkning i vinter alltså, det blir ju lite sådär. Man har då från vissa energibolags sida hävdat då att man måste ha en buffert på 50 000 för det här med elen. Och tro mig när jag säger, antingen ställer sig den svenska befolkningen upp nu och skaffar sig en problemformulering värd namnet. Eller också kommer man få lära sig den verkliga innebörden av lidande, som Vladimir Putin en gång sa i ett annat sammanhang. Men dock gällande samma mål. Grupp då, eller vad man ska kalla dem för, djupa staten då. Mm, ja, det är ju så. Det här med förrädare, alltså, har jag aldrig varit så glad i dem. Men vad är det här verkligen då, det som folkvalda politiker ägnas åt utan att adressera det här grundläggande? Att göra allt vad de kan för att ge samhället och befolkningen rättvisa. Vad är det för någonting? Det är ju ett förräderi i alla fall när man ger förespeglar att man gör det. Och sen gör man inte alls. Man gör tvärtom istället. Man gynnar de här enskilda intressena istället. På befolkningens bekostnad hela tiden. Och tänker då att man ska kanske tjäna en slant på det själv då. Samtidigt. Mm. Mm. Man kan säga så här att historiens dom och befolkningens förakt kommer vara två svår överträffade storheter i den saken. Det finns de som har försökt. Verkligen försökt. Och så finns det alla andra. Det är vad det är. Ja, vi har sagt det här så många gånger, så ni vet ju det alltså. Och ja. Ja, Magdalena, hon har ju storvulna planer nu på det här, och hon lägger alltså valarbetet åt sidan för det här. Och det kan man ju säga så här, med avseende på det här med att vi har val utan verifierad signatur på valsedlarna, så ja, vad fan spelar det för roll? Det är bara att stoppa, ta bort tillräckligt många och stoppa i tillräckligt många nya. Det man gnällde om var en av sätten att fuska på i USA. Mm.
Vi kommer tillbaka till det. Man har till och med slagit upp det stort alltså i Alaska. Med Sarah Palin där. Att man tog bort, eller man lade till poströstningen. Och tog bort kravet på verifierade signaturer. Och vips, så första gången på 50 år så. Jaha, ja. Ja, ja, ja. En demokratisk guvernör, ja. Ser man på. Ja. Som det kan bli alltså. Helt otroligt, är det inte det? Ja, eller hur? Det är fantastiskt. Ja, vad ska man säga? Man kan säga dumma kärringjävel som någon tyckte, eller vad? Men det ska man väl inte göra. Jag tycker Magdalena är i alla fall trogen då, ska vi säga. Mm. Hon har ju lovat Gud det. Så det kanske hon håller bättre. Det luktar storhöjning nu i alla fall. Och det är inte bara priserna på elen naturligtvis, utan det är räntan. Ja, tänk vad det verkar hänga ihop. Och nu är det ju liksom, vad ska man säga, det blir ju lite pinsamt nu för alternativrörelsen i den meningen också, i vad som nu håller på att ske. När man inte har sagt ett ord om det här. Och man har framförallt inte bemödats att förklara hur de här marknadsmekanismerna, även om jag då som förklarade det förra gången eller gången innan då, eller jag kan i fred förklarat det flera gånger sådär, men mer ingående då. Och jag föredrar att man håller sig till utbudssidan där i den delen alltså. Mm. Faktiskt. Och det här med att den producenten med högsta produktionskostnaden blir prissättande i det här. Mm. Och jag vill påstå att de här 70% som måste vara tillgängliga för export, alltså det, ja, det är som det är alltså. Men Magdalena tycker vi ska friställa gasen här från gaspriserna. För det här, vad sägs om att friställa oss från EU kanske? Kan det vara något? Det skulle kunna vara en lösning kanske. Det här med att vi måste svälta och allt det här, frysa, ha umbäranden. Bara för att, vad då? Vad är det vi har nytta av, menar de, som är så viktigt? Ja, ja. Ja, det kan man ju faktiskt fråga sig. Ja, Åsa-Nisse, han vet ju i alla fall att vara artig och kall. Och hålla korten nära kroppen och man skriver i Dagens Industri nu att det luktar storhöjning och Stefan Ingves håller helt klart dörren öppen för att ytterligare dra upp räntehöjningstakten i höst. Alltså, men det sker motvilligt från en riksbankschef som håller korten onödigt nära kroppen. Ja, vad konstigt. Men det var väl dumt skrivet av det. Jag menar, Stefan Ingves säger ju själv att han är förtroendebusinessen alltså. Han är en estradör, en shaman. Mm. Han skapar förtroende för ett system som är helt jävla värdelöst och dysfunktionellt för befolkningen och samhället. Det har en enda inneboende funktion och karaktär. Det är att göra allt färre människor allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, om inte annat så borde ju alternativrörelsen i övrigt kanske anamma det här som för jag vet inte, det känns som att det är löjligt. Det här nu. Vill de åka med på samma vagn eller vad det är frågan om? Ja, det är väl tyvärr så att en rätt stor andel av de här människorna, de befinner sig tyvärr på ett ställe i sin moraliska tillvaro som de idag faktiskt ångrar ganska bittert. Det vill jag nog påstå. Ja, men hjälp till för fan istället då. Ja, man kan ju tycka det i alla fall. Och det är höjs ju temperaturen i USA nu dramatiskt alltså. Vi kommer tillbaka till det också nu när så att säga, republikanerna attackerar administrationen då, eller underlivsporslin administrationen eller residenten då i svar då på det här när han kallar då så att säga Trump-anhängare för otidigheter och tillmälen alltså. Mm. Men som sagt, underlivsporslinet har gjort en bravadartad prestation alltså i det här. Han har verkligen lyckats ena befolkningen med Donald Trump på ett sätt som förmodligen aldrig har hänt tidigare, vill jag nog påstå. Och det kommer att visa sig alldeles snart alltså. Det drar ihop sig alltså. Ja, och Trump-teamet anklagar justitiedepartementet för att läcka information om utredningen. Och det kan man ju efter den här Mar-a-Lago
incidenten då, eller tillställningen eller vad man ska kalla det för, konstatera att ja, det läcker igen alltså. Konstigt, det är alltid samma sida som tycks läcka de här grejerna också. Mm, försöker göra någon form av medial optik där som ska då vilseleda folk. För det är som jag sagt alltså ändå, trots allt alltså, rätt eller inte rätt, så har man opinionen med sig så kan man göra vad man vill, då kommer man undan med det alltså. Sen må det vara ju fel i sak som helst alltså, men har man opinionen med sig då är det så. Mm. Har man emot så kan man inte göra någonting. Då blir man ett offer för omständigheterna. Mm. Så den djupa staten har inget val ur det perspektivet heller. De kan bara salta på ännu mer på den information som redan är värre än Döda havet alltså. Mm. Det är speciellt får man nog säga i det här. Och som sagt, de kan bara öka sina meningslösa insatser och i och med det då exponera sig ännu mer för vad det är. Folk ser det här nu, folk förstår vad är det här för någonting. Jag menar, jag har väl inte hört Jimmy Åkesson och gänget säga att vi borde väl för fan åtminstone ha en verifierad signatur på våra valsedlar. Hur fan ska man kunna spårbarhet, eller det är ju ingen spårbarhet alls på dem annars. Och sen låser man in 5 personer på natten som sitter med sedelräknare och kör de här högarna. Vad är det som säger att inte de har fickorna fulla med såna här och plocka bort motsvarande mängd? Ja, hur kommer det här sig egentligen? Mm. Det är ju speciellt. Ja, som sagt, de sitter väl med knarkvågar och väger i buntarna antar jag då. I så fall. Och det är väl inte mer än så egentligen. Det finns ju 100 000 sätt att göra det här också på. Naturligtvis. Och här har man ju inte exakt gjort någonting. Och vilken anledning har man gjort så här då? Tror. Vad kan det bero på? Är det på att man vill beror på att man vill motverka valfusk? Därför har man tagit bort. Eller? Vad beror det på? Och då tar man på något vis för givet då att det finns inget uppsåt hos någon att begagna sig av fusk. För att tillskansa sig makt till exempel. Mm. Eller i vårt fall då, i det svenska fallet, så kan man ju kallt konstatera då att Stockholmsbyråkratin är vad det är. Va? Och då blir det, vad som följer av det, det blir också vad det är. Och då verkar det ju oerhört naivt ur perspektivet av att vi faktiskt har jordens mest korrumperade globalister, till och med enligt Transparency International. Ja. Ja. Det verkar konstigt att man inte begriper det här bättre. Men som sagt, det är svårt alltså att få människor att stanna upp lite grann. De vill tycka och sen vill de återgå till sitt liksom, sitt bröd och skådespels. Ja. Och nu är de vilsna, rädda, förvirrade för det här med elpriset. Jaha. Ja. Det kanske är tanken det då. Mm. Det kanske inte går på något annat vis. Och ja, som sagt, om det går så långt som till vintern och det blir nedstängningar, då fryser folk ihjäl alltså. Mm. Det blir speciellt. Men så långt ska det inte behöva gå. Det verkar fan i mig orimligt alltså. Det måste gå att få människor att ta reson innan dess. Att nå resonans. Det är bara så. Och det ska vi se till att det går bra i det här landet. Och som grädde på moset då kan vi säga att tysk pilotstrejk väntas slå mot 130 000 passagerare. Ja, det är väl inte exakt dags nu att sticka ut och resa. Faktiskt. Och dessutom är det ju så här att det finns ju en inte obetydlig mängd människor som har ett ansvar att leva upp till för vad som har varit. Och de ska framför allt inte befinna sig på resande fot i vad som nu kommer. Det här blir jättelika processer
i alla länder. Så är det. Överallt där den djupa staten finns så kommer det här resultera i jättestora rättsliga processer i efterhand. Här i Sverige kommer det att dra ut på tiden, för vi har inget rättssystem egentligen värt namnet naturligtvis. Eller då, ska vi säga då, de länder som håller sig med något så fint som folksuveränitetsprincip, alltså ingen maktdelningsprincip där den verkställande, dömande och lagstiftande makten håller koll på varandra så att inte hela systemet blir korrumperat. Nej, det har inte vi här. Utan här har vi då ja, nu fick jag hosta. För nu ska jag säga folksuveränitetsprincipen. All offentlig makt utgår ifrån folket. Vi börjar baklänges och konstaterar att folket vet vi inte var det börjar och slutar. Nej, vi har ingen aning om hur många människor med dubbelt medborgarskap det bor i Turkiet. Nej, precis. Och så vidare. Så folk är ju dessutom någonting som, vad är det för någonting? Ett antal individer befolkar en yta, punkt, slut liksom. Där måste det börja, ingenting annat. Nej. Och inte hålla på med sådana här jävla, ja, glidningsskrivningar alltså. För det har man gjort med flit, såklart alltså. Såklart, ja. Och Lufthansa är ju en ganska liten firma då, alltså den största i Europa då. Och världens femte största alltså. Och det slår mot 130 000 passagerare, säger man då. Och vi får väl se vad det här mynnar ut i nu. Som sagt, motsägelsefullheten växer exponentiellt. Ja, samma sak med den här störtfloden, tsunamin. Hur är det egentligen med tsunamis? Är det som vädret i övrigt? Det går att rigga lite hit och dit där kanske. Kan det vara så att det går att skapa jordbävningar? Rörelser i de tektoniska plattorna. Men det kan det ju vara. Det kan ju vara så. Man vet ju inte. Ja, och i Sverige tar stridspiloterna tjänstledigt. Och Saab vill ha regeringens stöd i att sälja stridsflygplan. Ja, vi kommer tillbaka till det. Det är naturligtvis hur dumt som helst alltså. Och ja, det svenska rättssystemet är ju som ett Shakespeare-drama alltså, som utspelas i hundratals år. Samma handling, samma typ av aktörer. Och ja, försvaret vill stoppa rättegången i misstänkta mångmiljonsvindeln alltså. Och ja, contender-obligationer, och man har upptäckt en hel del frågetecken i åtalet, och som sagt, åtalet är för oprecis för att kunna prövas. Åklagarens gärningspåstående uppfyller vare sig de krav som uppställs i rättegångsbalken eller något annat, verkar det som då, och, eller av Europakommissionen, menar försvaret då. Åklagaren uppger å sin sida att åtalet kan prövas i befintligt skick, alltså det, nu verkar det lite grann som att hon, ja, madame där på Riksåklagarämbetet sitter lite skrynkligt till ändå. Alltså det verkar inte som att åklageriet är... För någonstans är det så här också. Alltså, om man skulle så att säga komma åt ett lands rättssystem och så att säga, ja, inte ogilt förklara, men man kan säga så här, dra både tänder och klor ur det, alltså rakt av. Och då kan det vara svårt att ta alla delarna i den här rättsapparaten på så. Men man kan säga så här, det räcker att ta en central del. Ta åklageriet så. Ta åklageriet. Då är hela systemet ifrågasatt rakt av alltså. Så ja, jag vet inte. Är hon ängel eller häxa? Som sagt, vi har lämnat öppet för vilket det än må vara, men det här ser ju inte lovande ut. Det måste man ändå tillstå i det här läget i tiden alltså. Det är 5 år sedan den finlandssvenska affärsmannen häktades misstänkt för härvan kring contender-obligationer. För 3 år sedan kom åtalet som gäller grovt bedrägeri, grovt svindleri och insiderbrott. Flera närliggande mål har avslutats med fängelsestraff och misstänkta sedan dess. Och ja...
Mannen har enligt åtalet ensam eller i samråd eller samförstånd med andra vilselett målsägarna att förvärva obligationer för 590 miljoner kronor under perioden 1 november 10 till 31 maj 11. Det verkar det här, precis som att det här har legat lite på vänt alltså. Mm. Det verkar precis som att Vattenfall också ligger lite, har väntat med massa saker. Ja. Mm. Jättekonstigt. Det där med Vattenfall alltså. Och Nuon och Eon och Fortum. Och... det verkar vara väldigt konstigt det här. Energibolagen. Den här Nordpol alltså. Ja, inte då kylskåpet i Ture Sventon alltså. Det är inte Nordpolen, den som väslar man på och försöker sno hela tiden. Mm. Ja, nej. Inte den alltså. Utan den här elbörsen alltså. Ja. Det finns en hel del frågetecken som måste redas ut innan huvudhandlingen kan äga rum enligt försvaret i det här. Ja. Men ja. Försvaret vill ha klargörande av vem eller vilka som är målsägande samt vilka överföringar som dessa påstås ha vidtagit alltså. Och det här är ju liksom, kan man ju tycka verkar lite centralt. Och varför kommer det sådana här grejer just nu? Varför kommer det sådana här grejer just nu? Och det är väl inte geofensat eller nej? Nej, fan eller? Inte en chans. Nej, det tror inte jag det i alla fall. Då skulle ju någon ha sagt något. Alltså, de är under bevakning. Ja. Ja. Det är som sagt tider för eftertanke nu alltså. Och så, ja. Man får nog ändå tillstå att Sverige sitter skrynkligt till nu. Och det går nog inte att missa, inte ens för människorna i Sverige längre. Nej, det gör ju inte det. Och det är ju märkligt det här alltså, att ingen adresserar valfusket av någon inom regering och riksdag. Mm. Den här rätts, eller säga, säkerheten i valet helt enkelt. Mm, det är konstigt. Vad är anledningen till det, tror jag? Var de kom överens innan? Ja, de har ju inte kommit överens, det har de ju inte gjort, utan det är ju inte de som bestämmer det. Alltså, nej, det tror inte jag i alla fall. Nej, det tror inte jag. Nej, just det. Ja, det är ju lite speciellt och det handlar naturligtvis även om i de här sammanhanget då sådana saker som naturresursutvinning och ja... Det handlar om Chile, det handlar om Surinam och ja, gruvor i Alaska och Greenwood och ja, i de här sammanhangen som har varit då investeringsobjekt då. Ja, det är ju speciellt alltså. Mm. Kan det vara riggat det här, tro? Hela caset. Kan det vara en setup? För att exponera någonting som var viktigt att adressera. Som Robert O'Brien kallade för att det handlar om det svenska rättssystemet. Skulle det kunna vara så alltså? Jaha. Tänk om de har planerat jättemycket saker här då? Ja, det kan ju vara så. Det vet man ju inte. Det kan man ju inte veta på det viset. Nej. Ja... I sunda förnuftsvärlden så stinker sådana här case alltså då värre än rutten advokatfisk alltså. Rättssystem stinker och det kommer att straffa sig. Det stinker över landsgränserna big time. Vad nu ett land är för någonting då. Mm. I det här sammanhanget. Som sagt. Jaha. IAEA-chefen ignorerar... ja. Finkalibrig eld för att träffa eller åka till Ukrainas kärnkraftverk ja, och säger att experterna ska stanna kvar alltså ja. Men det där är ju mycket konstig situation, alltså ryssarna skjuter på sig själva alltså enligt svenska medier. Hur dumt ska det behöva bli? Det är dumt i varenda fråga nu, varenda en. Varenda en. Mm. Och svensken går och väljer i det läget
när det mest fundamentala är helt snett. Det vill säga, vi använder poströster och vi använder post eller valsedlar utan verifierade signaturer. Men vad fan kan det bli av det här, tro? Och så säger man, ja, det spelar ju ingen roll vad vi röstar på. Vi försöker rösta en gång till som lösning på det problemet. Nu har vi provat det några gånger. Mm, det har inte gått så bra. Nej, det har gått bra för... Ja, de har vuxit hela tiden samtidigt. Man skulle inte kunna ana liksom att det fanns en korrelation däremellan. Att de styr det här på något vis. Det finns inget sånt. Nej. Då så, då vet vi. Då vet vi. Det är perfekt. Och... ja, som sagt, men gå och rösta med inställningen om att det är vi som är dumma i huvudet. Det blir nog alldeles fantastiskt bra. Ja, sen kan ni försöka komma runt obekvämskänslan som ni brukar med lite påklistrade skratt och flin. Kanske lite epitetskastande som ni oftast inte har en jävla aning om vad det betyder egentligen. Och lite tarvliga försök till fokusförflyttning genom att skämta till det lite. Det är helt okej för oss. Vi skrattar mer. Den där frustrationen är en av anledningarna vi hjälper till att skämta till om det, så, om det är så. Alltså. Skillnaden är att våra skratt inte kommer att fastna i halsen. Skillnaden är att vår möjliga ångest kommer från tanken på att vi kunde ha gjort mer, medan er ångest kommer att komma från den till slut oundvikliga insikten om att hur i helvete kunde jag vara så dum att jag inte såg och förstod det här alltså. Ja, vi gör vad vi kan alltså. I den här delen av alternativrörelsen. Och vi kommer inte att sluta. Vi kommer att köra det här. Vill de ha det in i kaklet så ska vi se till att de har fart. Ingen snack om saken. Vi ska se till att de har högsta möjliga fart in i kaklet. Och de har så att säga pantat in sig för hårt i det här. De kan inte vända. De kommer inte säga så här. Ja, vi hade fel. Okej, det var dumt. Så, nu kör vi vidare. Och det kommer naturligtvis inte att hända alltså. Ja. Och. Ja, vi begriper mycket nu alltså. Vi begriper att korrekta röstlängder, signerade och verifierade valsedlar är absolut fundamenta för ett valdeltagande överhuvudtaget. Annars är det ju ingen idé att gå dit, det är bara larvigt. Det är bara idiotiskt och ingenting annat. Och ja, som sagt, att de som ska rösta ska förstå vad de röstar på. Ja. Vad ska man säga? Tiden är knapp och då menar jag inte att vi ska sitta hemma då och inte fatta någonting och trycka på knappar. Det kan man säga så här, det lämnar en del utrymme över för. Ja, vad ska man säga? Vi har ett rättssystem som vi har. Och att få ett sånt system säkert. Det tror jag, så vi ska inte hoppas för mycket på den delen alltså. Nej, nej. Det tror jag inte. Jaha, du menar bank-ID? Ja. Vad skulle hända om banken ogiltigt förklarar identitetshandlingen då? Valde de för många? Och sådana här grejer. Det finns ju liksom hur mycket som helst. Det får börja i rätt ända liksom. Det är bara helt otroligt egentligen att de här diskussionerna ens behövs. Mm. Ja, som sagt. Jo, jag ska slå ett slag för att ni fortsätter att promma då den här förnämliga Free People's Movement-podden alltså. Mm. Det där är viktigt alltså. Det är jätteviktigt nu. Nu är det särskilt viktigt, för då kommer det här från USA. Som jag sagt, det här valgrejerna, så det kommer att ramla in här. Det andra kommer också. Och som sagt, det tog fart i Ukraina. Mm. Initierades där. I den meningen. Så det blev precis som vi sa faktiskt. Också. Ens. Ja. Det här med ISIS är vi bekanta med. Och vad ska vi säga? Och man hävdar då från amerikansk sida att man dödar människor då i självförsvar då. Och ja... Det är som det är med det här naturligtvis, den amerikanska reguljära verksamhet som är där då. Den är väl kanske inte så omfattande som den paramilitära verksamheten som bedrivs där. Det kan man väl också konstatera vid det här laget. Men det är som sagt, det är
ytterligare delar av eller verktyg för att skapa den optik som krävs för att människor faktiskt ska förstå vad det är som händer i omvärlden i den delen. Och ja, varning, höga elpriser kan riskera jobb i södra Sverige. Ja, vad ska vi säga? Ja, som sagt, det måste bli väldigt, väldigt tydligt där. Och man kan ju tycka att nu har de liksom, nu borde man greppa det här, men nej. Nej, det tror inte jag faktiskt heller längre. Ja, det får man så att säga, man får finna sig i alltså. Det är bara att springa runt den här granen som är numera helt barrfri alltså. Vi kanske kan hoppas på att vi till den här julen får ställa dit en ny gran och låta bli att dansa kring den överhuvudtaget. Vi kan ha som prydnad möjligen. En miljögran kanske. Jag vet inte. Ja, ja. Jaha, Israel har bombat båda syriska flygplatserna enligt Ryssland. Och det får man väl säga är ett ställningstagande i det här. Och som sagt, det finns några grejer i det här som är lite speciella. Och en av de speciella sakerna, det är Benjamin Netanyahu har sagt att Israel har aldrig liksom varit något annat än ett jävla djupa staten. Det har djupa staten alltid bestämt alltså. Och det kanske man ska ta fasta på i det här läget alltså. Bara för att folk kallas vid judar så behöver de ju inte vara alltså sämre än någon annan liksom. Så i något enda avseende alltså. Nej. Men risken är ju uppenbar alltså att folk försöker slå mynt av det där eller så att säga, överexploatera begreppet så att säga. Vi kommer tillbaka till det också. Och det är ju en sån grej som jag reagerade på direkt alltså när en expo och såna här prylar alltså. Konstigt alltså. Och de gnällde ju på det att jag sa att det var ju folk som hade torskat liksom för att tatuerat in såna här nummer från läger då på underarmarna. Det var helt förkastligt om jag gnällde på det. Ja. Och jag tänkte, ni måste vara dumma i huvudet, ni, du, Lehmann och Pol. Alltså, ni måste ju vara helt hjärndöda liksom. Man trodde fan inte sina ögon alltså. Jag hade ju förväntat mig här, liksom ett ramaskri. Och sen att de hade utgjutits över att det här är ett av de stora och verkligt farliga problemen för den religionen. Judendomen alltså. Det är den här exploateringen i egennyttans tecken. Men inte ens det kom de på. Liksom, det är helt otroligt. De är helt hjärndöda alltså. Det verkar inte bättre än att de är helt tappade. Vad tror de liksom? Att man ska tala om, nej, det här går inte i mål den här veckan, det är helt säkert. Det får vi spara på helt enkelt. Ja. Det är liksom ingen idé att tala om det här. Springa och ta Hillary Clinton först. Men jag avrättade på Gitmo. Shit alltså. Jag har en lång marsch liksom att gå. Ja. Motstånd, det är det som ska vara de egna leden. Ja, det är inte obetydligt. Det är inte obetydligt. Nej, så är det ju. Konstigt. Artig kalla kort nära kroppen. Av en anledning alltså. Av en anledning. Tänk på det. Kom ihåg det nu. Det är ingen idé. En del saker, det ska man akta sig för alltså. Det blir lättare sen. Man vet ju vad man ska säga på slutet. Hur kommer det här sig egentligen? Hur kommer det sig egentligen? Ja. Och som sagt, försvarsministern nu tycker att Sverigedemokraterna kan utgöra en säkerhetsrisk för Sverige. Fantastiskt, säger vi helt enkelt, och undrar då när man senast hörde av Sverigedemokraterna kritisera då djupa staten eller Investor i något som helst sammanhang. Jag tror jag har skämtat om det rätt många gånger, att vänta bara när Jimmy vinner, han kommer glida in där på 8C liksom och bara daska handväskan i bordet så sminket på han bara flagnar helt enkelt. Ja, jag vet inte. Eller ja, det här med varför blir det migrationsrörelse? Vem är det som eftersträvar dem och varför? Ja, varför säger Turkiet och Iran liksom nu? Hårda diktaturer då? Ja. Varför säger de att vi är terrorinkubator? Men verkar inte det liksom någonting som, ja, och om man nu säger att man inte bryr sig mycket om utrikespolitiken som Sverigedemokraterna till exempel, om inte verkar inte ha någon aning om någonting alltså, närmast.
Borde man inte ta fasta lite grann på just den typen av frågor då? Med det här med odla terrorism och att vi har andra länder, eller medborgare i andra länder som är ministrar där som medborgare i Sverige. Alltså. Det är lite konstigt. Man verkar inte vilja se de perspektiven alls. Nej. De är borta liksom, det är blint. Jag vet inte, det är något lite skumt det där tycker jag. Ja, inte alls skumt egentligen tycker jag. Jag tycker det är helt jävla bedrövligt, uppenbart, vad det här är för någonting. Man får vara ytterligt naiv alltså. Men med det kan man ju säga också så här, det finns säkert en annan sverigedemokrat som är liksom, ja, möjlig att ha rätt mycket hållhaka på vad Jimmie Åkesson alldeles säkert ändå. I de här sammanhangen. Och så det kan väl mycket väl bli så att det blir Jimmie. Och ja, för att så att säga hantera vad som ska hanteras i vad som kommer. Men all den stund befolkningen blir tillräckligt medveten i det här sammanhanget. Ja, då är det ju som det är också. Då kommer ju frågorna komma. Varför pratar du inte om det här för? Varför har du inte pratat om skuldmättnaden? Varför har du inte försökt få folk medvetna om det här? Och om du inte liksom tyckte du kunde göra det själv då borde ni liksom kunna hintat liksom och hjälpt till på något vis i de här sammanhangen. Borde det inte vara så kanske? Nej, jag vet inte. Mm. Som sagt. Ja, och som sagt, vi har ju med en intill sannolikhet gränsande visshet eller säkerhet. Någon form av internationellt inflytande i landet nu som sitter vid spakarna eller till regin för vad som ska spelas ut. Det är alltså att det som sker samtidigt i USA, det är nästan löjeväckande alltså i de sammanhangen. Och ja, det är jävla panik alltså nu. Och djupa staten har ju ingen central ledning längre nu på det viset. De har ju varit, ja, vi kan väl säga så här, de har ju varit under rätt så starkt tryck alltså. Och fått förmaningar i alla fall minst. Då, ja, sen 2006 då kan vi säga, när det här hamnar i Svenska Dagbladet med att Wallenberg hade, det var inte så att Wallenbergs tidning fick skriva sådär om ja, sina ägare. Det var liksom det exemplet med Bertil Torekull kan så att säga vara sedelärande i det sammanhanget. Så att man förstår att det var inte okej liksom att kritisera ägarna på det viset. Alltså då skulle ju då Bertil ha förstått att man måste uppfostra sina journalister till att begripa vilken hand som föder dem. Det är ju liksom klassiska ord i de här sammanhangen numera. Och det vet jag att ni vet. Och ja, som sagt. Nu försöker man emellertid då mörda Argentinas vicepresident, alltså Cristina Kirchner. Mm. Och hon är ju kanske inte riktigt bara vicepresident alltså, men hon är vicepresident då. Mm. Av en rad olika anledningar. Mm. Så är det ju. Ja, hon är ju en väldigt god vän, så vitt det går att tolka, med en rysk president. Mm. Och ja, som sagt, det är, ja, förr då när hon var president och ja, Vladimir Putin var i samma position då, så ja, man kunde se på kommunikationen att det fanns ett samförstånd som låg en bra bit bortom vad som är gängse politiska norm. Eller gängse politiska norm ska jag säga. Mm. Det är det. Nu gäller det alltså att vara noggrann med det subtila. Läs mellan raderna. Tänk efter. Titta igen. Mm. Läs gärna på lite grann om bestämmelser. Det finns den amerikanska Insurrection Act där och från 1809 som igen sedermera reviderad då, eller omgjord 1878 och sen, senare också har fått en modern tappning i det här när det gäller militära verksamheten och hotet mot landets befolkning och konstitutionen, där konstitutionen är själva grunden för landet. Mm.
Det ska man tänka på nu alltså. Och då är det inte alls så svårt att föreställa sig hur det här egentligen bara kan ha gått till alltså. Och här i Sverige har det alltid gått till, fast på ett annat sätt då. Och det här är ju sånt som kommer upp nu i ljuset av verkligheten igen då, för man konstaterar att de här grejerna på internet, de verkar inte försvinna riktigt på samma sätt längre, utan de verkar komma tillbaka och sådär. Och det svenska koncentrationslägen i tredje rikets skugga, de här berättade min mormor om gällande Regnsjö när jag var liten, skriver herr Jonsson. Och ja, jag vet ju av egen familjär kärnadom i saken, bland högre militärer så vet man ju då att det fanns ju såna här öar inom sjöar. Ja, fanns det såna här fångöar. Och därifrån simmar man till Brårasket, om man säger som så. Det var inte Visingsö, utan det var längre norrut alltså. Ja, det fanns såna här konstiga läger då på den tiden alltså. Och under andra världskriget hade svenska samlingsregeringen hemliga koncentrationsläger i Sverige. Ja, men samlingsregering har vi pratat om förr alltså. Vi pratade också om Axel Persson Bramstorps regering, där sommarregeringen. Det handlade om försvarsfrågor den gången. Det handlade om vapenindustrin med andra ord också. Och det har vi sagt i 2 decennier i alla fall. Att det här med det sista försvaret, det senaste försvarsbeslutet som inte till 100% var avsett att gynna svensk försvarsindustri var det 1925. Sådär. Men sen har det varit samma skit hela tiden, rakt av liksom. 100% alltså. Och ja, sekretessen fungerade kring det här och enskilda svenskars minnen av internerna, lägren och det som drivit de här och bleknat snabbt. Rösterna från människor som direkt hade att göra med lägren har de flesta fall tystnat då. Men tro mig, det finns handlingar kvar i de här sammanhangen. Alla har inte varit helt hjärndöda nämligen. Många människor, särskilt militärer, har haft en närmast manisk besatthet av att kopiera saker. Och det har de gjort utifrån insikten om att vad de vet riskerar att försätta dem i problem med makten i det kommande. Så är det också i det här. Och ja, vem vet vad det är för tider nu. Det är förändringens vindar som blåser. Ja, det är det. Kanske de redan har. Det kanske de redan har. Ja. Och ja, i de så kallade slutna förläggningarna så sattes folk inte för vad de gjorde utan för vad de var. Till exempel antinazister. Till exempel. Och samlingsregeringen försökte hålla lägen så hemliga det gick. Och fram tills ganska nyligen har allt varit hemligstämplat. I boken Svenska koncentrationsläger i tredje rikets skugga avslöjade Senertag att det fanns 14 koncentrationsläger runt om i landet. De första öppnades 40 i Långmora, Smedsbo i Dalarna. Minst lika dolt från allmänheten har Tage Erlanders inblandning i lägren varit. På den tiden var Tage Erlander statssekreterare på socialdepartementet. Bara några år senare skulle han bli Sveriges statsminister alltså. Senertag menar att Tage Erlander var högst delaktig i lägren, som var högste chef för dessa 14 läger och dess utformning alltså. Erlander tog upp lägren i sina memoarer som kom ut på 70-talet och står här uppe tillbaka om mig. Ja, ska man säga, men i den meningen får man ändå ge, alltså tar upp, ja men ja, vad ska man säga, skademinimering och grindväkteri skulle man säga, det är anstrykningen på den upptagningen då. Ja, och det Erlander skriver om lägren stämmer inte med verkligheten. Han fick regelbunden information om vad som hände i lägren långt innan han på. Alltså precis så. Alltså, det är lite fablernas värld. Alltså. Det är lite sanning i alla fall, så att ingen ska säga att han kan inte blåljuga. Liksom. Han vet att det kommer fram. Så. Ja, men det var aldrig heller meningen att allmänheten skulle få veta något. I största hemlighet drev en handfull politiker under ledning av statsminister Per Albin Hansson koncentrationsläger för politiska fångar i Sverige under 40-talet. Flera av
av lägren fanns kvar även efter krigsslutet 45 när partiet återtagit hela regeringsmakten. Det sista lägret stängdes först 1948, tre år efter krigsslutet. När de återtagit regeringsmakten, signerade man valsedlarna på den tiden? Ja, men det är ungefär så det är liksom. Och då hade valförrättaren lackskärm på sin skafthatt liksom. Ja, och menigheten stod i enskild ställning när han talade liksom. Det var ju så liksom. Vadå ifrågasätta myndigheten? Det var väl liksom, det fanns ju påföljder för straffrättsliga. Så det var ju bara hålla käften. Ville myndigheten fuska så fuskar de. Det kunde inte någon göra. Det var ju olagligt att ifrågasätta dem. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Jaha. Och ja, de här lägerna ska inte blandas ihop med de 30-talet öppna interneringsläger och flyktingläger som fanns under kriget, men som drevs under försvarsmaktens ledning. De svenska koncentrationslägen var däremot av sekretessbelagd verksamhet i regi av Socialstyrelsen, alltså den här verksamheten som har bedrivits på Karlavägen 100 rätt länge. Ja, det är speciellt så in i helvete det här alltså. Och som sagt, så hade man dårhusen också då, ja, med egen kyrkobokföring. Mm. Där folk var mantalskrivna som intagna där alltså. Och sen gick det ju liksom inte att följa det här längre. Sen var det stängt. Det är den typen av öppenhet, demokrati, strävanden och humanism som har präglat det här landet i all tid. Ja. Men vi ska se till att det inte blir för alltid nu. Vi ska sätta stopp för det. Rakt av. Det ska vi göra. Jag lovar. Ja. Jaha. Och ja. Det här är ju en trist historia kan man säga. Det är alltid liksom. Ja. Glädjande att vara svensk alltså. Och jag tyckte jag såg den här. Just det. Ede. I Hälsingland. Ja. 43-48. Ja, man sett på fan alltså. Ja. Det här ska vara de som hade, ja, var lösmynt och hade jobbat på Ljungaverk, jag vet inte. Kan det vara så? Någon måste ju ha tänkt något någon gång i alla fall. Mm. Man fick ju naturligtvis låsa in dem också. Det fanns ju massa folk inblandade i de här industriella förehavandena som inte fick torgföra sin information. Det var ju jätteviktigt. Tror ni de fick vara ute eller? Det tror inte jag. Ni kanske tror det, men jag tror inte det. Jag vet att de låste in något sådana på dårhus också. Det vet jag definitivt. Mm. Det fanns till och med militärer som blev inlåsta med staben. Och när de hade skrivit på ett papper och lovat och inte. Ja, då fick de komma ut med staben. Mm. Man kan se det här som lite konstigt kanske. Men svenskt. Ja, originellt. Faktiskt. Ja, det är riktigt tjusigt. En riktig alternativrörelse har alltså en riktig problemformulering byggd på skuldmättnadsbegreppet. Alltså, så vi kommer ihåg det nu. Det är viktigt att minnas. Har man inte det, nej, då är man ingen alternativrörelse. Då är man någonting annat. Antingen man begriper eller inte. Och ja, man förstår att korrekta röstlängder, signerade och verifierade valsedlar är absolut fundamenta för ett valdeltagande. Att de ska rösta förstår vad det är de röstar på liksom. Det är hyfsat avgörande i den meningen. Ja, det är, ja, speciellt alltså. Mm. Ja, man får väl hoppas att vi får en rätsida på det här inom kort alltså. Mm. Det är ju ganska viktigt. Faktiskt. Mm. Ja. Som sagt, det här går ju att. Har vi haft några större valrevisioner som har kommit fram till någonting gällande det här med oegentligheter och olika distrikts hantering av vallagen? Har vi haft det ofta? Nej. Varför inte? Man kanske bygger på Stefan Ingves princip om förtroende. Kan det vara så? Kan det vara så?
Mm. Det kan nog vara så. Ja. Det är ju lite... Ja... Det gäller alltså reflexiv kontroll alltså. Och ja... Som sagt, ja, EUs beroende av naturgas och den ryska energipolitiken är huvudorsaken till, ja, de skyhöga elpriserna enligt tre experter som TT har pratat med. Man vet ju inte om man ska skratta eller gråta åt det där alltså. Ja, men som sagt, det här är så uppenbart så det här måste snart folk begripa alltså. Det är bara så. Och... mer kraftproduktion i södra Sverige skulle pressa ner priserna här hemma, och de här människorna tycks skita fullkomligt i det här med att 70% av energiproduktionen ska hållas tillgänglig för den europeiska marknaden. Dit är jättelätt att exportera tydligen, medan det är skitsvårt att exportera till södra Sverige. Man skulle ju kunna tänka sig att redan där så finns det ett litet anslag till att man kanske skulle misstänka det, att de valsar ju runt med oss här alltså. Vi springer runt i cirkel här och de säger att vi kommer ett nytt regn hela tiden. Ja. En simulation, eller simulering heter det egentligen, och gjord av forskningsinstitutet Energiforsk från tiden före Ukraina-kriget visar att Ringhals 1 och 2 som stängdes 1920 skulle ha tryckt ner elpriset med 30-45% om de fortfarande varit i drift alltså. En ny stor havsbaserad vindkraftspark i södra Sverige skulle enligt samma beräkning som helst kunna ge upp till 50% lägre pris. Och därmed så kan vi väl konstatera då att det här är ju liksom... tämligen löjeväckande och ingenting annat. Och ja, vad handlar det om egentligen? Det handlar om befolkningen, det handlar om individen, det handlar om den enskilda människan, den enskilda människans förståelse. Den utgör den ovillkorliga förutsättningen för samhällets utveckling. Det är inte omöjligt att förstå, jag vet att det inte är det faktiskt. Det är speciellt alltså. Och ja, om inte snudd på löjeväckande alltså numera. Ja, som sagt, det är många som tycker till om det här. Och för säkerhets skull då, för att det ska tyckas lite extra då, så förstärker man den här flodvågen av stämningshöjande opinionsbildningsinsatser nu. Och förstärkningen här, den gör att den här tillväxten blir exponentiell. Alltså det är så. Och superlönen för Vattenfalls ledningsgrupp, 103 miljoner. Det är klart att de alla blir glada för det när elpriserna är höga. Det skapar ingen aversion. Folk blir inte galna. Och tycker de kan fan dra åt helvete de där jävlarna. För ovanlighetens skull så kommer det vara lustigt att höra talas om fiffiga norrlänningar. Mm. Det kommer att bli sidokopplingar, var så säker. Om det går dithän. Oj, om det kommer. Mm. Lika, så att säga, opolitliga som de kan vara i alla andra sammanhang kan de också vara i det här sammanhanget. Det kan man vara helt säker på faktiskt. Mm. Det kan man vara helt säker på. Mm. De är sig själv närmast av en anledning, och den anledningen kan man väl säga i alla fall inte helt sakna påverkan från vår kära landsfader Axel Oxenstierna. Mm. En jävla fin kille alltså. Mm, det är ett arv vi ska försvara, säger man ju då från vissa, ja, SD och AFS-håll. Vad fan? Ja, men å andra sidan när de säger sådana grejer så, ja, man får nästan hoppas för deras egen skull att de är tvingade eller att de faktiskt vet, eller jag vet inte. Sådär, ja. Och det stora jävla problemet i det här, det är ju den allmänna befolkningen, alltså allmänheten. I den meningen. Och Boris Johnson, han börjar prata om kastruller. Alltså köp mera, så att säga, energisnåla kastruller så kommer ni spara 10 pund om året. Alltså, så, och på 2 år har ni sparat in, och har ni en energisnål kastrull och ni har betalt den liksom. Mm. Och det stora problemet här, det är att väldigt många människor tror faktiskt på allvar att Boris Johnson tror
att människor kommer att köpa nya kastruller. De fattar inte att det här är folkbildning. De tror att Boris Johnson är så jävla dum i huvudet. Så han tror själv på det där. Det är det som är problemet. Det är det stora jävla problemet just nu. Ja. Och det ska man inte glömma bort i det här läget alltså. Det är den verklighet vi har att röra oss i just nu. Jaha. Och som sagt, har någon någonsin hört Expo eller SKMA kritisera människor som kallar sig för judar för överexploatering av begreppet då i det här? Varför får inte de här som uppenbarligen åker fast för att ha tatuerat in de här och sen har lyft en massa gager från stater och såna här grejer och skadestånd här och varför, hur kommer det sig? Att man inte kritiserar dem, det är ju allvarligt det här. Det är ju massa människor som har dött alla och lidit alla helvetes kval i de här jävla investorinstanserna. Eller, ja, så, bland annat det då, i alla fall. Mm. Men det säger man inget om. Nej, det gör man inte. Men Daniel Sachs kanske har med saken att göra. Ja. Robert Weil, han tycks inte. Nej, tycks. Ja, man vet ju inte. Mm. Kanske det finns det någon som har exploaterat den här typen av... Har det funnits förr? De där Warburgs, va? De kallar sig för judar. De har inte fått så mycket kritik för det de höll på med. Nej. Konstigt. Konstigt alltså. Ja. Det verkar som att satt där i system alltså. Det här gänget som satt där i riksdagen 1957 där. Ja, Warburg har haft fingrarna i alltså big time. Ja. Och det är steget i Hambro, är det långt eller? Nej. Är det steget i Federal Reserve långt? Nej, det är inte heller. Det är ju inte det, nej. Ja, konstigt alltså att det är som det är. Ja, annat är det nu för tiden. Finsk statsmannaskap anno 2022. Snyft. Jag vill också bara vara full och dansa ibland. Säger statschefen. Eller statsministern. Sanna Marin. Ja, vad ska man säga? Det är väl konstigt. Är det för landsmamman det då? Som kör på ett grin där liksom. Och är helt ynklig. Ja, jag vet inte alltså. Ja, finska karatag i verkligheten är ett riktigt föredöme. Det måste ju finnas en och annan finne som faktiskt lackar ur nu och tycker att det här är katastrof liksom. Hela imagen är liksom... Va? Det är ju liksom en gnölmödis liksom. Ja, men så stå upp då för helvete och tala om att det var väl inte så jävla vidare bra, det är olämpligt liksom. Och så vidare. Och sen skit i det där liksom. Det är viktigare saker liksom att göra än att hålla på och blaja och sånt där trams liksom. Men om så skör, då ska hon väl inte stå... Alltså... Ja. Som sagt alltså. Och ja... Wolfgang är ju en fin människa, det vet vi ju alla, Hansson alltså. Och ja, vem är Wolfgang Hansson och hur ser framtiden ut för honom nu? Egentligen. Ens. Ja, det kan man fråga sig. Vad är FN för någonting egentligen? Vad är Kina egentligen? Vilken är Xi Jinpings roll egentligen? Vad gjorde Nancy Pelosi i Taiwan egentligen? Mm-hmm. Det kommer tillbaka till också. Vad menas med är orkestrerad av USA och ett litet antal västländer egentligen? Vem, vilka ligger bakom behandlingen av uigurerna egentligen? Vilka är det som lägger sig i andra länder i sin inre angelägenhet och vad menas med det där egentligen? Ja. Vilka använder närmast hypnotiserande, upprepande och stigmatiserande syfteorden demokrati och mänskliga rättigheter egentligen? Vem är Wolfgang Hansson och hur ser framtiden ut för honom
egentligen? Ja, det kan man fråga sig. Det frågar sig Reine också i det här läget. Ja, vi kan i alla fall säga så här att när Nasdaq tillåter fulsäljning av Nvidia-aktier så har kycklingen kommit hem till grillen. Alltså det är bara så. Och det var sådana aktier som Nancy var så ja, kopplad till att hon riskerar världskrig genom att åka till Taiwan. Alltså ja... Ja, fulsäljer, jag säger på Dagens Industri. Alltså, som en grillad höna vänds hon på ett spett. Så var det med det lilla helgonet, skulle man ju kunna säga. För att travestera Carl Gerhard igen då, alltså. Jag vet inte hur många gånger jag har gjort det faktiskt i de här sammanhangen. Men det är fler än två i alla fall, har jag för mig. Och ja, som sagt, Pelosi unloads millions in Nvidia stock as a loss before Senate's pass. Ja, hon sålde med förlust där. Hon ville inte ha det här i knät. Ja, ja, då visste det att hon såg att det var riggad fälla där. Ja, hon är ful säljer. Ja. Men det hänger inte ihop. Nej, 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 nej. Och kineserna har aldrig sagt ett ord om den här familjen som är globalister i Sverige. Ja, och de här globalisterna styr skutan och då har ingen regering någonting att säga till om överhuvudtaget alltså. Och skatterabatten för datacenter döms ut av Riksrevisionen. Har regeringen förstått marknaden egentligen överhuvudtaget? Och regeringen gjorde ett dåligt jobb när energiskatten för datacenter sänktes. Ja, det kan man ju tänka sig där. Och det är ju Vattenfall och de där. Det är konstigt alltså. Hur är det med bokföringen på Vattenfall egentligen? Ryms det någon fluffighet där kanske? Har det varit kreativ bokföring? Mm. Vem reviderar Vattenfall? Hur ofta görs det? Ja, varje år bokslut naturligtvis, men han har ju övrigt här. En sån här riktigt elak skattemyndighetsutövande skatterevision. Ja, har det varit några sådana? Ja. Mm. Ja, från regeringen så har vi förstått att man utgår ifrån att datacenter har ett eget incitament att effektivisera för att få ner kostnaderna, men det incitamentet sjönk när skatten stängdes, säger man då ifrån ja, offentligt håll då. Och ja, trots att de slukar så mycket energi har det inte ställts krav på hur de ska kunna bidra till den svenska energimarknaden. Det framgår av en ny granskning från Riksrevisionen alltså. Och jag vet inte alltså om inte det här är en anledning för folk att bli lite irriterade också. Kan det vara det? Jag vet inte. Nu ska vi betala elräkningar för jag vet inte vad. Och då ska serverhallarna ha rabatt. De betalar jättemycket skatt i Sverige. Vem var det som inte hade betalat skatten i tid? Förresten, de skiter i det där, ja. Just det, vad kunde svenska staten göra åt det då? Nej, ingenting. Nej, förresten. Ja, just det. Nej, FRA-lagen har det med någonting att göra. Har den förresten någonting med Annie Lööf och Fredrik Federley att göra? Ja, det vet inte jag alltså. Det vet inte jag. Ja, då har inga hållhakar på Federley. Det tror inte jag. Liksom. Han levde inte ett sånt liv helt enkelt. Faktiskt, ja, rätt bra kille verkar det som, på hela taget alltså. Ja, det där är ju lite som det är faktiskt, ja. Jaha, och det visar sig nu om vi hoppar över till USA och den verksamhet som pågår där då som kommer ramla in här vilken sekund som helst då, att FBI har manipulerat kort alltså, och lagt till egna dokument för att skapa en brottsplats i det här och det finns dokumenterat och det är väl inte sådär kanske vad folk i allmänhet anser att de ska ägna sig åt för typ av verksamhet och den här vanliga frågan som vi alltid ställer då den kommer ju tillbaka då, vad ska vi med dem där till egentligen, de verkar ju mest ägna sig åt sånt som de inte borde ägna sig åt. Ja, det kan man ju faktiskt börja. Då borde fler ställa sig den frågan kanske. Och nu har ju vi tur här i Sverige då som inte har någon korruption överhuvudtaget och allting är fint och fröjd och sådana grejer. Mm. Eller så är det ju inte riktigt så alltså. Det är dags att vakna nu. Det är ungefär, men ja. Men ser vi politiker adressera den typen av problem? Eller är det mest sådana här polariseringsfrågor som man väljer att hänge sig åt? Är det kanske det? Ja, det kan vara det faktiskt. Jag vet inte, jag är inte säker. Ja, konstigt i alla fall, konstigt i alla fall. Jaha,
Och hur blir det egentligen med det här då? Vad ska man säga? Alltså det någonstans så verkar ju det här gå mot en väldigt, väldigt dramatisk upplösning. Och den här John Durham, vad håller han på med egentligen? Alltså, han har ju faktiskt alla de här namnen som kommer tillbaka gång efter annan hit och dit och så vidare. De verkar ju liksom finnas i de här utredningarna. Det är ju en hel skock alltså. Och det ger väl inte kanske något sådär starkt incitament till de här individerna att så att säga, jag ger upp, det här var dumt gjort av mig, jag erkänner allt. Det är ju inte riktigt på den nivån det här. Och vad som man säger, de straffrättsliga påföljderna, de är inte av den naturen att man, ja, amerikansk strafflagstiftning det, och i särskilt i det fallet att de har nog en aning om att det skulle kunna, att han, kunna handla om militära tribunaler alltså. Mm. Och då är ju inte straffpåföljderna penningböter eller villkorligt så ofta. Nog räknat inte alls. Nej. Det är ju lite sådär speciellt alltså. Ja, man har alltså fuskat big time alltså, även i det här. Och det är naturligtvis inte alls riggat för de ska svälja det här betet. Det är det ju inte. Och ja, om man ska ta upp det här med den här, nu är det ju på den nivån att de kan inte göra någonting annat, utan de hela tiden höja insatserna, alltså dubbla liksom. Och då blir det ju väldigt tokigt det här. Men samtidigt så är det så otroligt svårt med grunderna för många. Så de kan nästan inte göra någonting annat än att bara läsa kort, rakt och enkelt vad det står. Och då får man så att säga ifrån de här numera då öppet styrda ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, alltså överdrifterna är ju helt sinnessjuka alltså. Igår var det en artikel i Svenska Dagbladet som byggde på det här med så att säga, hur ser ja, den så att säga, kinetiska militära verksamheten ut då. Man då normalt sett har en förbekämpning då och sen, eller först om man är diversionsskede då, man kommer, massa listiga typer springer runt och sabbar en massa grejer i infrastruktur och sådär, och efter det då så ja, blir det en förbekämpning då, det vill säga de kommer massa indirekt eldrällande från långt håll där då. Och sen kommer, när det är klart då, då är det klart då, då kommer fotfolket och bara se till att det inte finns några överlevande egentligen, det handlar om i grova drag. Och sådana här saker, det har inte folk i allmänhet ett dugg aning om. Nu när inte folk har ens gjort värnplikten längre, så ja, då har de ännu mindre aning om sånt här. De tror lite grann på det här konstiga liksom, på så vis alltså. Och läser man den här artikeln i Svenska Dagbladet, jag tyckte ju då att det är för jävla dumt, det går ju aldrig in liksom. Men då kom den här historien då i USA med den här vite mannen då som hade målat ett hakkors då på en prideflagga då. Det var ju fruktansvärt väsen om det då, men så visade det sig att han var inte så där vit liksom, han var mera färgad då, eller han var jättefärgad sådär, så då föll allt det där på något vis. Och det här är lite grann samma sak som det här med Expo, det blir lite tokigt och där har man ju då en fördel om man är kall då och väntar och säger liksom att, fast nu har man ju i USA gått ut och sagt att han är färgad, det där hela jävla rasist-nazist-grejen liksom. Vadå, en färgad rasist-nazist? Aha. Vad konstigt. Det här med lånen, de också såna grejer alltså. Amerikanska lån där. Det var märkligt. Och så var det den här svenska läkaren där som fick sparken på grund av att han var jude, sa han. Alltså, det fanns visserligen en rätt så lång och diger historia där som handlade om klara samarbetssvårigheter och så vidare och så vidare och så vidare. Men det är liksom när det överklagades det här beslutet att han skulle gå då av honom där. Då kom det in en rättslig instans där. Då var det att han var sparkad på grund av att han var jude. Då var det ett rent antisemitism-case alltså. Och det här är ju meningen att folk ska uppmärksamma nu och tänka till. Ah, fan alltså. Och hur kan man se att det är så här? Jo, då kan man se det just på Expo och SKM. Jag menar, de ska väl för fan försvara. Och nu är så jävla angelägna om att försvara den här religionens rättigheter, då får de väl för fan angripa dem. Tror de på något vis att det är mindre farligt att ha problemen på insidan av båten än på utsidan?
Det tror jag de ska akta sig för helt enkelt. Det är nog lätt att missbedöma det i så fall, skulle jag påstå. Ja. Ja, det är som det är alltså. Och ja, det handlar om folkbildning det här alltså. Det är, ja, som sagt, folk har inte så där himla lätt för det här med reflexiv kontroll alltså, utan de köper det här rakt av. Och om man där med Boris Johnson och grytorna till exempel alltså, det där är speciellt alltså. I kommentatorsfälten blir man lätt bedrövad alltså. Det är allt ifrån jag har köpt nya kastruller till jag vet inte vad alltså. Det var liksom inte det som var poängen alltså, utan det var själva metodiken för pedagogiken i det här sammanhanget. Det ska liksom klargöras. Vi gör så här därför att. Det har inte med varken kastruller eller ren och andra att göra. Energipriser eller whatsoever. Nej, det är inte det som man försöker förmedla i det här. Och det här är liksom knöligt för folk att ta till sig. Men det blir bättre naturligtvis. Det blir bättre. Och som sagt, det här med ett parallellspår i det här då, vad ska man säga, Bank of America kommer att erbjuda noll handpenning, noll stängningskostnad för hypotekslån till svarta och latinamerikaner, och vita asiater behöver naturligtvis inte ansöka ens så, och det här är ju liksom, ja, det är ett nytt bostadslåneprogram för förstagångsköpare. Det är såklart diskriminerande så. Men man måste göra så här för att folk ska se. De förstår ju inte annars. Det finns ingen annan möjlighet. De måste se att vad det är för någonting. Uppleva det. Tänka, känna. I det här. Ja. Och där är vi nu. Och det är en lite annorlunda pedagogik. Alltså. När jag började prata om reflexiv kontroll på runt 2015 där någonstans. Eller så. Mm. Då kan man säga, eller prata om fusk med val. Det var lite tidigt kan man säga. Eller när jag pratade om Dominion-maskiner och valfusk där. Och gjorde Soros kontrollerade valmaskiner. Det där berömda klippet som Werner visade upp på tv där. Ja. Ja. Ja, men det är ju i alla fall bara 7 år före. En gång sa de att jag kommer upptäcka att det är opraktiskt. Det var 100 år före min tid och det är möjligt så. Alltså. Men jag tror det går ganska bra alltså, egentligen. Jaha, och det här är ju speciellt. Alltså. Ericsson och Panda Electronics är också samriskbolag med den kinesiska staten. Och ja, den amerikanska senatens ex-sergeant of arms då, at arms, lobbar nu för ett kinesiskt kommunistiskt militärt företag som heter Hikvision. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är trist historia det här. Faktiskt. Det kommer att hamna dit det ska alltså. Det finns inte en chans att det här hamnar någon annanstans. Och ja, det är ja, speciellt alltså. Och en ordförande för Lukoil trillade ut genom fönstret och dör liksom. Jaha. Det var ju en tragisk historia det där. En tragisk bussolycka som släkten brukar uttrycka saken. Mm. Ja. Så kan det ju gå till naturligtvis. Och många har ju faktiskt en idé om att de inte, de kan inte förlåta sig själva. Då blir det ju ofta på det här viset alltså nu i vad som kommer. Det går liksom inte att komma undan Engström, eller runt Engström. Som sagt, tungt ansvar på investorna Nasdaq. Fulsäljer står i DI för att ingen ska vara osäker på vad det här handlar om. Och det handlar om Nvidia-aktier alltså. Ja. Som sagt, ja, det här med Stockholmsbörsen, det är ju som det är då, i den meningen. Och ja, vi får väl hoppas att folk tar sitt förnuft i fånga. Och Moskva och Peking skrattar naturligtvis hela vägen till banken eftersom de kan sälja rysk gas tillbaka till Europa och ta dubbla priset alltså. Mm. Ja. Jag vet inte, det kommer ju att bli vad det blir det här alltså. Och USS Kearsarge ligger i Hanöbukten och tittar på
utsikten och fåglarna och det fina vädret alltså. Det är ju som det är nu. Jaha, och som sagt, Sandra Marin visar upp ett så sketet ledarskap. Ja, att det liknar ingenting, och det tillstår till och med Dagens Nyheter i det här. Och jag vet inte, det är liksom inte mycket pardon här inte, utan ja, vad ska man säga? Sociala medier, ständiga semi-offentlighet, har inneburit att det aldrig tar slut med det här gnället om man gör någonting. Alltid finns det någon som gör eller säger något lite smådumt, och några som är beredda att ta riktigt illa upp. Ofta är mobben inte ens en mobb utan bara en handfull personer, och man dör inte på riktigt av den här avrättningen. Alltså, det kan möjligen kännas så. Man dör inte på riktigt av deras avrättning. Alltså. Nej. Med det här åtanke är det bästa sättet att istället uppringa mordet att stå kvar, alltså stå upp. Alltså. Som jag sa tidigare, alltså med huvudet högt, i synnerhet då man är Finlands statsminister och inte har gjort något fel alls, åtminstone inte till en början. Visst såg jag spridda upprörda reaktioner på de där suddiga videoklippen som nyligen läckte ut, som visar Sanna Marin dansar och töntar sig på någon privat fest alltså. Och politiska motståndare passar förstås att kräva att de skulle drogtestas. Men uppslutningen kring det har i grunden varit massiv och bred. Alla och deras moster har varit rörande överens om att Sanna Marin inte har någonting att ångra. Att den enda som förtjänar en åtutning är personen som läckte videoklippen. Ja, ändå kom den automatiska avbönen. Ja, där stod snart statsministern med böjd nacke och handflatorna sammanpressade över bröstkorgen. Så där vakt, österländskt, ödmjukt och värst av allt. När hon tog till orda var det med en snyftig röst. Inte något enstaka känslosamt där, nej. Gråten var en uppenbar del av retoriken. Jag är människa och ibland vill jag också ha glädje och ljus och skratt. Ja, jävlar alltså. Bland världens alla mörka stunder jämnar hon sig. Och det är också det enda ovärdiga i den här historien. För alla har rätt i ett privatliv, men att krypa ihop och göra sig liten och ledsen inför kritik över en uppenbar struntsak. Sån ynkedom anstår faktiskt inte en landsmoder. Och San Marino, Sabil, säger vi då. Alltså, ja, vad fan. Vad fan alltså. Mm. Ja. Det är speciellt så det räcker alltså. Ett järnkors med HJ i alla fall över Skandinavien med stora bokstäver. Ja. Begravningen av det skandinaviska intellektet. Utan något som helst tvivel. Mm. Det är speciellt alltså. Trevlig låt. Han är ett bedårande barn av sin tid alltså. Med Carl Gerhard. Kanske var värd att lyssna på. Titta på texten kanske. Man vet ju inte. Det kan ju vara något viktigt som sägs där. Kanske det. Legalisering av cannabis förbereds i Tyskland. Och ja, verkar konstigt det där. Vad menar de egentligen? Ja. Ja, i det här psykosen snackar man då om i Dagens Nyheter att man får av cannabis. Och det har de tydligen inte upptäckt i andra länder då alltså, som legaliserar det där. Eller de vet inte lika bra som svenskar vet. Men nu visar det sig ju här att det kanske inte är så att svenskar vet så jävla bra i alla lägen. Och de som sitter i makten kanske har en lite tvivelaktig moralisk tendens att verka i egen nytta främst och inte se till det allmänna. Det verkar på något vis komma fram nu i en ökad omfattning. De har i alla fall inte klagat lungorna ur sig på och gnälla på globalister som Investor och sådär. Så, nej, det har de inte, absolut inte då. Så. Nej, det är konstigt alltså faktiskt. Mycket speciellt alltså. Och ja, som sagt, regeringen Persson Bramström är ett så att säga, lite lustigt exempel just nu i de här tiden. Och ja, det här med Wallenbergs kopplingar bakåt har vi skrivit om hur mycket som helst, använt söker utan bloggen till exempel. Det behöver man inte liksom ens, ja, som sagt. Och situationen i Moldavien blir lite stramare och... som sagt, vi slår slag för det här med valsedlarna igen alltså. Mm. Sverige är unikt. Och det var fusk i Alaska. Första gången på 50 år sedan blev en demokrat. Och de införde
poströster och tog bort signaturen och verifikationen av signaturen. Mm. Fantastiskt bra. Roligt alltså, ja. Polackerna vill ha 14 000 miljarder i ersättning från Tyskland, och det börjar ju lite där, för där måste man ju titta då på det här med anstiftan till världskrig och IG Farben och ägande i moderbolaget här och familjen Bors roll i de här sammanhangen i förhållande till familjen Wallenberg också sedermera sen då, så. Det där är nog liksom bra att känna till nu. Det verkar komma så att säga längs vägen då. Så det kan vara bra att veta. Och ja, vi har en ny fin bekräftelse på att Volvo Cars stänger sin största fabrik i Kina. Och ja, vad ska vi säga? Oväntat. Ja, som sagt, det är som det är, ja. Ja. Den här Insurrection Act från 1807 är en federal lag, som sagt. Och det här handlar om att man ska kunna sätta in militär, reguljära enheter för att avvärja hot mot konstitution och befolkning. Det måste man tänka på. Och vi har ju varit inne på det här rätt mycket, och vi har så att säga gått igenom de här lagrummen som det handlar om, och i grund och botten är så den här Insurrection Act, den här insurrektionen då. Mm. Den begicks alltså i samband med valet 2020, 3 november där. Mm. Det var uppenbart, och sen har det så att säga spelats in allting sedan dess. Och det har spelats in innan också. Och när Donald Trump tillträdde som president fick han ju tillgång till all information som underrättelsetjänsterna har, antingen de vill eller inte. De kan inte neka. Mm. De hade allt och de visste hur de skulle plocka ur det. Det var ju därför det var den stora katastrofen att han blev president. Det fick inte hända, det hände ändå. Mm. Nu var det läge. Tidigare var det inte läge. Och nu så att säga, blir brytpunkten och börjar det här folkbildningsprojektet i en mer öppen tappning. Mm. Och nu har det snart gått 6 år sedan dess. Och vi har kommit otroligt långt på vägen. Det är helt fantastiskt alltså. Och få vara med om det här tillsammans med er, det måste jag verkligen säga. Och ja, är vi på väg mot stagflation? Ja, det kan man ju fråga sig. Det är vi ju inte, utan vi har befunnit oss i stagflation jättelänge. Och utan nu, men som med diverse nödhjälp eller upprätthållande åtgärder har så att säga motats på dörren trovärdighetsmässigt. Men det har inte förändrats, och skuldmättnaden har varit här i en evighet alltså. Och nu går det inte att lappa lagen. Det räcker inte med gaffatejp på ståltråd. Det gör inte det. Kulisserna faller. Fundamentet är ruttet. Det grundläggande förtroendet är förbrukat alltså. Och det, som sagt, Skellefteå Kraft där erbjöd drömpris och tvingas riva alla avtal, skriver man då Dagens Industri. Det tvingar de inte. Det är ingen som tvingar dem att riva avtalen. Utan de tvingar alla att riva avtal. Ja, så kan man säga. Mm. Och det var ett uppenbart oskäligt pris, tyckte jag. Skellefteå Kraft då. Ja, så går det med de här avtalen. Så mycket är det värt alltså. Är det någon som har lust att processa i saken? Ja, inte ens mot ett så litet bolag alltså. Nej, då vet jag inte hur man kommer till rätta med det där. Det verkar ju svårt då i så fall. Ja. Och Ryssland luras att slösa dyra robotar på fejkade mål i trä. Ja, det är nivån på det nu alltså. Det är nivån på det. Jag vet inte hur dumt det ska behöva bli, men jag tycker i alla fall att det är rätt så dumt just nu, det tycker jag. Och vad Johnny Depp håller på med eller inte hållit på med, ja, det är sånt som Aftonbladet tycker vi ska bry oss om. Jag vet inte om det spelar så jävla stor roll faktiskt för så att säga, den geopolitiska utvecklingen eller människors situation i verkligheten. Kanske de där människorna förtjänar en särskild plats i vad som nu kommer, som inte alls liknar den tillvaro som de har haft fram till nu. Det kan vara så faktiskt. Det kan vara så. Behjälpligheten i folkbildningen
John Voigt har i alla fall gjort en insats i den delen. Det är några stycken som faktiskt gör insatser där. Och ja, det kan man ju tänka på. Mm. Och tyska ministrar som tänker stödja Ukraina oavsett vad väljarna tycker. Eller tänk. Jag vet inte. Är det liksom seriöst det här? Börjar det bli otydligt på något vis? Eller blir det mer tydligt? Att det kanske är lite grann som vi har sagt ändå. Alltså. Lite. Men inte så mycket. Lite grann sådär. Och Zelensky hyr ut sin italienska villa till ryssar. Jag vet inte. Är det otydligt på något vis? Jag är inte säker på att det är så jävla otydligt. Nej. Nej. Och som sagt, den mediala rapporteringen angående Ukraina är precis upp och ner. Och nu helt sjukt upp och ner alltså. Och vem som helst som kan minsta lilla gnutta om reguljär militär verksamhet, alltså kinetisk verksamhet. Ja, de förstår liksom, det här är ju jävligt konstigt alltså. Och det ser helt oseriöst ut, och ljuger om det är just nu, då kan det nog ljugas om en hel del annat också. Och kanske rent av har ljugits förr. Vem vet? Ja, det vet man ju inte alltså. Det är allt lite speciellt alltså. Det får man nog säga. Och som sagt, Iran tycker då att det här med dubbelmoral då när det gäller terrorism alltså, det verkar sådär alltså. Och Sverige är ju en gammal fin nation i de sammanhangen alltså. Det får man ju säga. Och ja, det är ju tråkigt att konstatera att det ska behöva gå så trögt alltså. Och ja, de flesta EU blir ju samma tema på alltihopa nu. Gång efter gång efter gång efter gång. Och så får vi nyanserna nu så gör att det här blir bara dummare och dummare alltså. Och Norrbotten vann priset för årets exportregion 2022. Jaha. Indien, Axel. Redan då. Kära ni. Är det ju som. Ja, man vet ju inte alltså. Det här med kronofogden är på tapeten naturligtvis, och att kronofogden skulle vara ett politiskt verktyg, det förnekar de inte ens själva. När man stöter på dem om det, det är sådana som gör sånt också och misstänker att det här kan nog ha använts på både det ena och andra sättet. Ja, det kan det nog ha gjort. Det kan det nog ha gjort, ja. Mm. Och som sagt, åklagarmyndigheten. Spännande det där, Petra Lund. Spännande, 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 spännande. Vi får se om hennes ledarskapsutveckling går bra på firman så att säga. Det är ju speciellt. Har du ingen ID-handling kan en annan person intyga din identitet, men då måste den personen visa en ID-handling alltså. Och ja, som sagt, svenskt, det är det. Ja, det är en otrolig tid alltså. Ökningen av obetalda elräkningar hopar sig alltså på kronofogden. Redan nu alltså väljer man att flagga upp det alltså. Och elpriser stoppar pappersproduktionen och jämmer och elände och alla ja, faser som finns här nu. Mm. Så det är fantastiskt att få uppleva det här måste jag säga. Det är ju inte precis... ja... speciellt alltså. Ukraina har försökt ta tillbaka den här Zaporizjzjfabriken då, eller kärnkraftverket där, och det gick ju så där då kan man säga alltså. Och ja, som sagt, det är vad det är just nu alltså. Mm. Och det går inte att komma undan. Det här kan bara landa på ett sätt. Det finns inget annat. Och det vore ju föredömligt av alternativrörelserna att man kanske i en större utsträckning tog och adresserade de problem som faktiskt är avgörande i det här. Och då får man väl sätta sig in i det här med skuldmättnad, även om det saknas i princip helt litteratur i sammanhanget. Men vi har ju gjort några fina filmer i sammanhanget. Det finns en till exempel på Free People's Movement på engelska för säkerhets skull alltså. Mm. Sådär. Ja. Annars kan man använda söker utanför bloggen. Då får man garanterat många artiklar att läsa. Mm.
Har man läst alla dem några gånger då? Ja, jag är inte säker. Garanterat man förstår för det. Men ändå, i alla fall, det är ett sätt att hantera det här på. Och ja, det var ju en väldigt händelserik vecka det här. Och den här Sagan om ringen historien nu på, vad heter det? Inte Netflix utan den andra där. Ja, den var viktig idag tyckte de. Ja. Det där är ju speciellt alltså, det får man ju säga. Ja. Undrar jag så flundrar om gäddan är en fisk. Mm. Det där kan ha varit i säck innan det kommer på sig det också. Tror ni inte det? Jo, det är jag tror. Ja, kära vänner. Ni ska ha det allra, allra största attack. Precis som vanligt alltså. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Ni är helt otroligt bra och ni är bäst på den här planeten. Med den här spetsen. Ni förstår vad skuldmättnad är för någonting. Ni vet att det är en rätt så bärande del hela tiden i grunden på det här alltså. Ja, ni förstår att den djupa staten sitter på nattgammal is som är ett sluttande plan. Och nu glider det allt snabbare och det rullar verkligen dit och lutar nu i den meningen. Ja, verkligen. Fantastiskt. Och med det så vill jag väl önska er en fantastisk helg. Och det har varit en fantastisk vecka. Och som vanligt så kan vi lugnt räkna med att nästa vecka blir ännu mer fantastisk. Ja, trevlig helg på er.